Varför är elpriserna så höga nu? Sverigedemokraterna och Moderaterna säger att de höga elpriserna beror på att Socialdemokraterna har lagt ner elproduktion. Det stämmer inte. Så här ligger det till. Ända sedan 80-talet har Sverige haft en stabil elproduktion och vi har producerat minst lika mycket el som vi gör av med till följd av de senaste årens snabba utbyggnad av vindkraften. Elproduktionen i Sverige har ökat med mer än 10% mellan 2014 och 2021. Så om vi har en högre produktion, varför stiger priserna? De höga elpriserna idag beror till stor del på Putins energikrig mot Europa. Och vad betyder det då? Ryssland började sänka gasleveranserna till Europa hösten 2021, det vill säga redan innan de invaderade Ukraina. Och i juni 2022 stängde de gaskranen helt. Det har gjort att priserna i Europa, där många länder till stor del är beroende av el i form av gas, har skjutit i höjden. Och eftersom Sverige hänger samman med elmarknaden i främst norra Europa så har priserna ökat även här. För att lindra effekterna av detta här och nu behövs bland annat stöd till hushåll. Till exempel genom att ett stöd mot höga elpriser betalas ut. Men det behöver skyndas på utbyggnad av elproduktion i Sverige och hela Europa för att vi inte ska vara beroende av rysk gas. Men när vi säger att det behövs mer el handlar det inte bara om att få ner elpriserna. Det finns en annan sak som också riskeras i det här läget. Idag byggs det batterifabriker, framställs fossilfritt stål och ny klimatsmart industri är planerat att byggas i Sverige. Det handlar om grön omställning och flera tusen jobb i hela landet. Men för att industrin ska kunna fortsätta byggas krävs en kraftigt ökad elproduktion redan under kommande decennium. Sverigedemokraterna och Moderaterna pratar endast om att bygga ny kärnkraft. Och det är klart att kärnkraft kommer vara viktig i framtidens elproduktion. Men det kommer bara kunna ge oss mer el på längre sikt. I bästa fall om 10-15 år. Det är för sent. Den nya industrin kommer inte att vänta. Och lyckas vi inte, ja, då sker investeringarna i andra länder istället. Och då missar Sverige jobb, välstånd och grön omställning. Men det måste inte bli så. Det finns ett kraftslag som har potential att ge oss mer el snabbt. Vindkraften. Svensk industri vill se satsningar på den här och nu. Det ligger nu förslag på högerregeringens bord om stora projekt för havsbaserad vindkraft. Det kan handla om 60 terawattimmar, vilket är mer än en tredjedel av Sveriges totala elproduktion idag. Men hittills visar inte Sverigedemokraterna och högerregeringen särskilt mycket intresse för att skynda på den processen. Istället försämrar de villkoren för vindkraften. Sverige behöver mer fossilfri billig el så snabbt som möjligt. Det är läge för högern att släppa kärnkraftsprestigen och kulturkriget mot vindkraft och agera nu och fatta beslut om de stora projekten som ligger på regeringens bord. Det är vad som är bäst för Sverige.